Hallå där. Ja, våra bilar idag, de har ju väldigt bra strålkastare redan från fabriken. Väldigt bra billjus. Men så har det inte alltid varit, utan man kunde behöva extra ljus. Och då var det en djungel. Det fanns fjärrljus, det fanns kurvljus, det fanns dimljus och det fanns någonting mitt emellan som jag har glömt bort vad det heter just nu. Men en som vet det och som visste det och som inte blandade ihop dem, det var Christer Glenning, och han redde ut i studion de olika typerna av extra ljus och vad man skulle satsa på för någonting. Nu kör vi det här. God kväll och välkomna till studion i Falun och Trafikmagasinet. 45 minuter om bilar och trafik ska vi bjuda på. Vi har också fått en hel del frågor om extra ljus. Om man köper en ny bil för kanske 50, 60, 70 000, ska man ändå lägga ner pengar på extra ljus? Ja, dessvärre är det nog nästan nödvändigt. Om vi tittar på ett par sådana här ljus så hjälper de till väldigt mycket till de vanliga originalstrålkastarna. Runt eller fyrkantigt spelar egentligen inte så stor roll. Det viktiga är nämligen vad du har för ljusbild. Och då får vi ta till en liten teckning. Vi säger att vi har de här tre bilfronterna. Och låt oss börja med ett så kallat fjärrljus. Hur ser det ut när vi tänder det? Jo, det lyser ett smalt ljusfinger. Ska vi säga ungefär 700 meter långt. Det är väldigt bra då, för då det lyser långt. Man får lång siktsträcka. Det lyser långt, det är riktigt. Men det är väldigt smalt. Det är inte mycket till ljus i sidorna. Och kommer en älg struttande här, ja då ser du den inte. Men det gör du med det här ljuset. Vad heter det? Det kallas för körstolkastaren. Det har, som man säger, helljuskaraktär. Du vet, det är ganska brett, men det är inte riktigt lika långt. Det går ungefär 500 meter. Och det räcker ganska väl till för privatkörning. Det här är mera extremt ljus för rallyåka. Man vill se väldigt långt bort. Och för att kompensera den dåliga bredden så sätter man alltså flera sådana ljus i bredd. Men det betyder en massa strålkastare på din vanliga bil. Därför är det här bättre. Du behöver en eller kanske ett par sådana. Då har du fått en acceptabel ljusbredd som är ganska lång och räcker till för att upptäcka fotgängarna eller älgen vid sidan av. Men vi har en typ av ljus kvar. Ja, vi har det. Och den är ännu bredare. Den ser nästan ut på det här viset. Och den går, ska vi säga, cirka 50 meter. Det här är ett dimkurvljus. Och som det sägs utav namnet, svänger du i en kurva så sticker alltså den här breda ljusbilden ut på sidorna och talar om för dig vad som finns vid sidan av vägen. Det här är alltså så lågt så att det går under dimman? Ja, det gör det. Titta på ljusbilden här. Det är brett och lågt och det gör alltså att man kommer väldigt lågt med ljuset och får det under dimman. Så man ser alldeles utmärkt både i kurvig väg och i dimma. Men vilken av de här tre ska normalbilisten ha, tycker du? Jag tycker att vi ska glömma det här med fjärrljus helt. För det har nästan blivit lite hysteri att ljuset ska gå väldigt långt bort. Jag tycker det är bättre att vi går in för ett bredare ljus som är lite kortare. För bredden är viktig. Då kan vi alltså kanske upptäcka den här älgen eller fotgängaren som går vid sidan om. Och det är ju det som är väsentligt. Men det är inte billigt det här? Okej, det kostar en slant. Det gör det visst. En sån här strålkastare kostar ungefär 175-200 kronor. Och det är ungefär samma pris på de här rektangulära. Men så ska de ju dit också. Och det får du räkna med lite sladdar och lite relä och lite strömställare och sånt där. Det är en affär på omkring 600 spänn. Kanske lite mer. Stora pengar. Ja, det är väl frågan om. Bilen kostar ju 60-70 000, alltså 100 gånger så mycket så. Det är väl en hyfsad investering för ett bra billjus.